Hade du beställt, förbeställt på en annan tävling så du bara hämta ut det. Patrik och föraren börjar samtala lite om var de har varit någonstans och hur mycket de har handlat. Inga kvitto. Så tycker jag att höra att de har sagt att de har handlat två flak öl, så tycker jag det är lite underligt. Där går jag fram till passageraren, kvinnan. Då får jag höra istället att de hade handlat 200 flak öl. Yes, då kan du bara få öppna upp här bak. Att ta in mer alkohol än vad som är tillåtet räknas som ett brott. Och det kan leda till att man blir dömd för smuggling. Är det Falcon alltihopa? Ja, det är Karlsborg. Det är inte Karlsborg. Karlsborg är också att det får det blött. Det är Falcon alltihopa och det ligger 200. Nej, det ligger Karlsborg. Lite Karlsborg har det sagt. Kvinnan som jag pratar med är väldigt nervös. Har lite svårt att svara på frågorna. Men hon uppger att hon ska ha en fest. Och det är 100 bjudna. Men 200 flak öl. Det blir mycket öl per person. Vet du vad den rekommenderade mängden är för öl? Personligt bruk? Nej. 110 liter? Ja. Och det är ju då rätt mycket över det. Ja. Det är inte olagligt att föra in mer än 110 liter öl om man kan bevisa att det är för privat bruk genom att till exempel visa upp en festinbjudan eller en lokalbokning. Mm. Var ska festen vara? På min verkstad. På din verkstad? Okej, okay. Så 100 pass ska komma då? Ja, tomten är 4000 kvadrat så jag får plats med 100 pass. Jo. Vem är det som har betalat för det? Ja. Du har betalat det? Kontant eller med kort? Ja, med kort. Kontant? Okej. Okay. Men varför handlar det inte med kort då? Jag har sparat kontanter. Okej. Okay. Det är en väldig skillnad på två flak öl och 200 flak öl. Så att jag börjar kitta lite att det här är en illegal transport av alkohol. Och sen, så har, du bjudit 100 pass med att prata med varje individ och bjuda in dem. Inte skickat någon inbjudan eller något. Nej, det kommer minst 100 pass. Jo, men ni har handlat 200 flak öl. Ja. Då är det två flak per man på en fest. Ska alla bli alkoholförgiftade? Nej, men... Jag konfronterar mannen på plattan med just det här med rimligheten i mängden alkohol de har köpt och ser vad jag får för respons. När vi åkte på fest till exempel, när vi åkte på Viking Line och åkte på Hörjocken, då tömde vi båten. Ja, men det är alltså 48 öl per man. Ja, vi är duktiga på lycka. Ja, men det är helt orimligt. Det är helt orimligt. Jag tror inte det har varit på Hörjfest nu. Jag får en respons att jag aldrig varit med om en riktig fest. Det kanske jag inte har då, men jag har aldrig varit med om på någon fest där man dricker två flak var. Det är inte rimligt. Jag tror inte jag har varit på hojfesten. Ja, men det är, alltså, en människa kan inte förtära den alkoholen. Alltså, det är helt, helt omöjligt. Fast enligt din flickvän så är det bara familjen som skulle. Alltså, det är ju min familj. Alltså, motorcyklarna då? Ja. Okay. Jag vill lämna det svarta vi spinner, men ja, det gör de med mycket lycka. Så är det. Ja. Okej. Okay. Ja. Du ska ställa fram och ska titta. Just som jag känner nu så känns det som att det inte finns någon fest faktiskt. Så att vi får se vad vi gör här. Hade man druckit två flak öl så hade man ju inte mått så bra. Så att det är jag får inte ihop deras historia riktigt. Jag lutar åt att det här är inte en legal import av alkohol faktiskt. Vi ska köra in i vårt garage. Ska vi kolla exakt. Det är så stor mängd alkohol och det är ingen rimlig förklaring till varför de kommer med den här införseln. Så att då tar vi ut dem ur fordonet och sen tar vi in dem till våra rum vi har och skiljer dem åt så att de kan prata ihop sig. Det är som sagt... Vad är det som smugglar? Ja, du har 200 flak öl. Ja, men det är helt orimligt. Ja, för 200 flak öl i mina ögon, det är 1000 personer som dricker det, kan man. Nej, det går inte. Det går inte. Att sätta i sig två flak öl per person upplevs inte som riktigt rimligt. Så Niklas misstänker paret för smuggling av otillåten mängd alkohol. Det kommer ju beslag av all alkohol. Under tiden ärendet handhålls. Sen så är det upp till rätten att göra en bedömning sen. Om åklagaren väljer att åtala. Jag blir lite trött. Man får träning på jobbet.
Det är så att man kan få se ett litet systembolag i en vecka kanske, jag vet inte. Hela Sweden Rock. Skrev du ut sådana informationspapper? Ja, de har fått. De har hon vill inte läsa. Nej. Mm. Nu är de misstänkta för smuggling. Av en ansenlig stor mängd alkohol. Och det är för att vi tror ju inte att detta är privatbruk. Vi tror att man kanske säljer detta då. Det är stora pengar att tjäna i den här verksamheten. Och 200 flak öl blir mycket pengar om man skulle då sälja detta vidare på svarta marknaden. Det är, du kan sätta den här. Klockan är 16.43 och du är gripen, misstänkt för smuggling. Jag har inte smugglat någonting, jag har bara... Ja, men det får vi se sen. Det är upp till utredningen. Så du får sitta och vänta, så kommer vi hålla ett par med dig. Ja, efter jag har pratat med kvinnan så är hon ju... Jag är ledsen är hon ju. Och det kan jag förstå. Det är ju kanske en ny situation för henne att vara frihetsberövad. Det är inte roligt att vara misstänkt för ett brott. Men ibland så när man har gripit en person och de blir jätteöverraskade och upprörda och sånt, så kan man ibland kan tänka sig att de kanske inte visste riktigt vad som fanns i bilen. Det är så att klockan är 16.56. Just nu är det grejen för att misstänka för smuggling. Okay. Om man går in och griper en person och känner att personen rycker på axlarna som att okej, jag är gripen, då känner man kanske att visste du nog vad som fanns i bilen. Och sen om det faller en dom så blir det ju förverkat och då blir det ju biobränslen av det. Så då får ju stadsbussarna lite mer att köra på. Så det blir i alla fall återvunnet. Det är bra i alla fall. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!